Hej och välkomna tillbaka till programmet. Det är verkligen en fin uppgift för en ordförande att få sitta i en fin fåtölj i magasinet på Alsters herrgård, Frödings födelsehem. Och dessutom börja ett programinslag som handlar om utdelning av lyrikpris. Gustav Frödingssällskapet arbetar med att på olika sätt, citat, väcka och vidmakthålla intresset för Gustav Fröding och hans diktning, slutcitat. Det var så det stod i de ursprungliga texterna för sällskapets bildande för 52 år sedan. Vi skulle befordra och understödja forskning om skalden, föra ut kunskapen och vi skulle ge ut skrifter om honom. Och det har vi gjort. Vi har bland annat gett ut en kvalitativ årsbok i 53 år i rad. Den serien innehåller mycket som kan klassas som ren forskning, medan en del böcker är mera populärvetenskapliga och andra består av uppsatser i antologiform. Vi bedriver också olika utåtriktade verksamheter. Vi genomför varje år, som det inte är pandemi, en festival som vi kan kalla det i anslutning till skaldens födelsedag den 22 augusti. Och vi medverkar vid olika mässor och med olika sceniska verksamheter ute i landet. Men en huvudpunkt eller en huvudprodukt i vår katalog, det är ändå lyrikpriset. Gustav Frödingssällskapets lyrikpris har getts ut årligen sedan 1990 med undantag för 3 år på 90-talet då detta inte var möjligt. Och vi har lyckats bra i det arbetet, tycker vi själva i alla fall. Skickliga och djupt kunniga personer har bildat en lyrikgrupp som genom åren har lagt ner ett stort arbete på att finna värdiga mottagare av Gustav Frödingssällskapets lyrikpris. Vi fyllde som litterärt sällskap 50 år 2019 och vi gav då ut en årsbok som hade titeln De första 50 åren. Där finns en lista som visar alla mottagare. Givetvis finns ju listan också på hemsidan. Men jag är en sån som tycker att det är trevligare att umgås med en bok än med en skärm. Och den listan, ska jag säga, den imponerar. Det slår mig när jag lägger blicken på bladet. Men oj, så bra det har gått för det som har fått vårt pris. Vilken framgång de har haft. Och så väldigt rätt ute vi har varit i våra val av mottagare. Det verkar nästan som Svenska Akademin har tittat särskilt i vår lista innan man väljer in någon ny ledamot. Och till och med har någon blivit Nobelpristagare. Nåja, men om jag ska bli allvarlig så tror jag faktiskt att vårt pris är ganska väl sett i Lyriksverige. Det är inte så stora pengar vi ger, men vi ger det vi kan. Och det är det svängrum som vi har i vår ideella förening. Och den föreningens ekonomi. Samtidigt så har vi tagit del av synpunkten att det inte alltid är summans storlek som är avgörande och som räknas. Det finns andra värden och att priset delas ut till skalden Gustav Frödings minne, det har sin betydelse. Förra året kunde vi av kända skäl inte dela ut något pris. Vi kunde helt enkelt inte skapa den glans kring tilldragelsen som vi tycker att den förtjänar. Vi hade heller inte lärt oss att använda streamingtekniker och IT för att få ut budskapet om vårt lyrikpris ut över landet. Men det har vi lärt oss nu och vi tror att vi med den metoden når en stor publik då vi gör det på det här sättet och det gläder vi oss åt. Och det är klart att det hade varit roligt om magasinet hade varit fullt besatt med applåderande publik. Men det blir det kanske nästa år i kombination med att vi sänder ut det över landet. Vår metod är att varva kvinnor och män som mottagare. 2020 skulle det vara en kvinna.
Och Eva Runefelt visste inte om att hon var på den så kallade tapeten då. Men hon får den nu istället och nu är hon medveten om det. Och för 2021 har vi då valt Malte Persson som lyrikpristagare. Och då ber jag er två komma upp och ta plats i den här soffan. Malte Persson och Eva Runefelt. Varsågoda. Tack. Tack, tack. Känns det bra? Mycket bra. Mycket bra. Absolut. Mycket ja, bra. Ni ser bra ut. Ja, tack. Vilken tur du har. Ja, och då ska jag ta och motivera. Eller läsa upp sällskapets motivering för valet av er som mottagare. Och jag vänder mig först till Eva Runefelt. Gustav Frödingssällskapets lyrikpris för år 2020 tilldelas författaren Eva Runefelt. För en uthållig poetisk gärning präglad av precision och koncentration på det sköra varandet i världen. Tack för det. Tack. Och då ska jag be att få läsa upp motiveringen för Malte Perssons pris. Gustav Frödingssällskapets lyrikpris för 2021 tilldelas författaren Malte Persson för en poesi präglad av respektlös lek med lyrikens former och ett tankedjup av stort allvar. Hoppas det känns bra. Det känns bra. Då ska ni, alltså insignierna som ni får är ju lite speciella då. Det är, nu ska vi inte hålla på och ha handslag och sådär va, eftersom det är som det är. Men ett fiktivt handslag där jag meddelar att nu sitter det 25 000 kronor på era respektive konton. Det är vårt pris. Tackar. Och till detta ska jag också ge er en varsina två böcker här. Det är årets årsbok som är en antologi med ett antal skribenter. Boken har fått fina recensioner och är av hög klass. Sen skickar vi också över, eller ger jag också över den här boken de första 50 åren. För när ni nu är pristagare så kan ni väl få reda på vad det här sällskapet som har gett er de pengarna har hållit på med under sina 50 år. Så det får vara tecknet på ert pris nu. Tack. Varsågod. Tack. Och varsågod. Tack. Och det är en applåd. Och dessutom, ni är ju hitresta. Du kom från Berlin och du kom från Stockholm. Och ni åker tåg och så där vidare. Vi tycker att naturligtvis är det väldigt fint att få blommor och så. Va? Men det är ju lite svårt att ta hand om dem när man får resa. Och vi är ju inget botaniskt sällskap. Vi är ett litterärt sällskap. Därför delar vi ut böcker. Och dessutom så istället för blommor nu då, så får ni också. Jag meddelar härmed att ni från och med nu är ständiga medlemmar i Gustav Frödingssällskapet. Oj, vilken ära. Tackar för det. Så det var blommorna. Ja, beständiga blommor. Ja, beständiga blommor. Så, och då kommer ni att få lite informationer om vad som sällskapet håller på med och vad som händer och sker och görs och så vidare. Och så får ni brev av ordföranden ibland och allt vad det är. Och så vi kan kanske komma att ses, vad vet jag. Ni är i alla fall väldigt värdiga mottagare av den här utmärkelsen och det här priset och vi är glada att det är just ni som sitter i soffan. Och då ska jag be att Ann-Marie Urelid från lyrikprisgruppen i vår styrelse kommer fram och säger några välvalda till Eva Runefelt. Varsågod. Nu har ju Björn redan talat om vilken motivering vi hade, men jag läser den en gång till, för den tål att sägas flera gånger. Priset är alltså för
En uthållig poetisk gärning präglad av precision och koncentration på det sköra varandet i världen. Debuten, lyrikdebuten, kom 1975 med samlingen En kommande tid av livet och den senaste förra året, 2020, Ur världen. Och däremellan, med olika långa mellanrum, 7 diktsamlingar. Det får man ju säga är en uthållig poetisk gärning. Det är inget krav att vara värmlänning för att man ska få Gustaf Fröding-sällskapets lyrikpris. Men det är klart, det vore ju ingen nackdel om det skulle bli så. Du, Eva, bor i Stockholm. Är född i Täby. Men jag som värmlänning blir ju jätteglad att upptäcka att du har bott i Munkfors. Munkfors har ju då förstås, då har du ju en anknytning till Värmland. Munkfors har en god mylla för både konst och litteratur, i alla fall om man drar ut cirklarna lite längre. Det är 3 mil till Sunne, Selma Lagerlöf, Göran Tunström. Det är drygt 1 mil till Ransäter, där man spelar värmlänningarna varje sommar. Erik Gustav Geijer, uppväxt på Geijergården. Och om vi går till själva Munkfors så har vi ju Bosse Parnevik som har jobbat med ord förstås. Fridolf Rudin och sen den stora konstnären Lars Lerin. Så jag vill tro att du har fått inspiration från både konst och litteratur i Värmland till din fortsatta gärning. Enligt den biografiska litteraturvetenskapliga analysmetoden så kan man genom att titta på författares personliga liv få nycklar och förståelse för texterna som skrivits. Där kan man också kritisera den metoden, för det är ju texten som ska tala för sig själv. Men ibland är det spännande att upptäcka runt någon sån där anknytning och någon sån där nyckel. Du är konstkritiker också. Och i dina dikter så har färgerna väldigt stor betydelse. Du målar upp fantastiska bilder, realistiska bilder, men ändå inte riktigt realistiska. En recensent i DN skrev om din senaste diktsamling Ur världen: ljuden får färg och smakerna hörs. Och det tycker jag är precis vad man upplever när man läser dina dikter. Jag säger det igen. Ljuden får färg och smakerna hörs. I din miljö så är det ju mycket natur, det är mycket fåglar, andra djur. Och allting beskriver du så målande med bilder. Det är smak, doft, ljud, färg. Som i dikten Fåglar. Sädesärlan vippar sin stränga stjärt som purken dam med infälld solfjäder. Med slag lägger hon sig i. Denna tvåstämmiga fågel svänger så runt på ena tändsticksbenet, uttråkad av skatans grävande i sitt för att slippa prata. Den andra delen av motiveringen då, präglad av precision och koncentration på det sköra varandet i världen. Hur ska man förklara det? Dikterna rör vid döden, sorgen, vemodet. Och därmed livet, det sköra varandet i livet. Det finns inga skarpa gränser mellan det levande och de döda och de döda tingen. Orden i dikten förklarar, som i dikten, det är i stilla. Det är som i ett efteråt att se den spinkiga timmen kravla först ur mörkret och sedan in i älgdimma. Ännu drönar himlen valblå, tar sig tid. Stilla är en trakt. Lönnligt leker lyktljus sedan länge vid markens sepia stråk. Talar gör jag som är ovan jord med den som är under. Poeten frågar sig i kompass, dikten Kompass. K
kommer mörker uppifrån eller ur jorden? Omfamnas husen eller äts de upp? Det är precision och koncentration på det sköra varandet i världen. En poets stora kärlek måste vara till ordet. Och du inleder din senaste diktsamling med samlingen Ord. Du skriver så lekfullt och kärleksfullt om orden. De bokstäverna är precis som om de vore levande varelser. Bokstaven H är blek om kinden. Och E är sämskskinsgul och sällskapssjuk. Medan A sprider sig horisontalt, blått förmiddagshav om hösten. Och hur lever bokstäver? Jo, de lever i flock, liksom ensligt. Rygg, böjd, krokig, rak. Står de i klunga, bortvända, som hålls de av något det inte går att se. Från dungen där jag står, träd, mossa, nära, syns en jord av korta björntrådar. Så det ljuder det svarta strösslet. Och du säger om ordens betydelse och magik. Ord håller strängt och slarvigt samman när de meddelar sig. De gamla handskrivna breven. Att lägga tungan till och höra skrivarens tvekan. Kan du återuppstå om jag andas på det du skrivit? Dessa simpla silhuetter, överstrukna, utbytta, ständigt stående. Hur låter jag när du läser mig? Din lek med ord skapar också nya ord. Vackra ord som påminnelsefågeln, ljusfall och svängskräck. Vad är till exempel svängskräck, som en av dikterna heter? Ur händerna slinker balansen, denna ogripbara manet som lever upp i svimlet där vindar går i kors. Så högt från landkartan i nedom, som illa ryser och skjuter rygg. Och övergiven glider undan medan jag styckevis rycks ur kroppen. Att fördela i denna hektiska rullning som vill förlösa mig. Men jorddjuret önskar gräs, ljus, gräs, skönt, grönt, gott, sa den kloka herr F. Följa snigen, ligga på rygg, följa gräsets rara uppställning under galet juleljus. Och därmed är vi här igen med Gustaf Fröding, herr F, på Alsters skärgård och med förra årets lyrikpristagare. Tusen tack för alla underbara och fina läsupplevelser genom åren. Tack själv. Tack. Tack, Ann-Marie. Och då kanske Eva har någon reaktion på detta. Ja, vi får väl se. Tack så mycket för de orden. Jag börjar med ett citat. Det är skimmer i molnen och glitter i sjön. Det är ljus över stränder och näs. Och omkring står den härliga skogen grön bakom ängarnas gungande gräs. Så börjar dikten Strövtåg i hembygden av sagde herr F. Det är rader som målar fram en skarp bild av ett särget landskap, det frödingska, det både dunkla och ljusa. Hans vandringar i landskap och sinne med versfot och visdom. Hans språkbråkande, språklekande, som också var läkande. Han traskar, lunkar, stegar ut tanke för tanke till rytm och bild. Han väcker med sin poesi sina inre och yttre marker till liv.
Det levde en gång en apotekare i Kristinehamn som hette Arvid Björsell. Och en av hans döttrar som föddes 1890 döptes till Anna-Lisa. Men jag kallade henne alltid för Momo. Och hon blev i sin tur mor till två flickor, varav den ena blev min mamma. Och enligt min mamma Nona så blev jag och min tvillingbror till på Sillegården. Så Värmland har liksom runnit likt en dolsk liten klarälvsstrimma i mitt liv. Och där finns naturligtvis Fröding också med. Sen hampade det sig så att jag med make och barn, nyfött barn, kom till Munkfors 1986. Vi behövde bostad och såg av en slump en lockande annons på ett väldigt billigt hus i Munkfors. Och vi bilade på vinst och förlust dit till en plats som vi knappt känt till tidigare. Ett jordkällares kulle med smultron i mosshåret var det vi såg bland annat. Och den stränga skogen bakom det röda huset. Ungefär vid jordkällaren brukade en älg hålla till och faktiskt bo, fick vi veta, mer eller mindre människoskygg förstås. Men mycket tidiga morgnar, som man ju har när man är nybliven förälder bland annat, så såg jag älgen stå i dimman och då kom ordet älgdimma till. Det var en alldeles särskild dimma, älgdimman. Sen flyttade vi efter några år tillbaka till Stockholm och då upptäckte jag att huset i Munkfors flyttade med mig in i nätterna. Och jag började drömma om köket med kork, vad heter för någonting, korkgolv, linoleumgolv. Och jag drömde om dörrar som gick att öppna och som gick att stänga ibland. För huset var ett hus som aldrig ville stå riktigt stilla. Det var lite vresigt. Det knackade om väggar och tak. Och det visslade från springorna på vinden. Jag visste i drömmarna att vi hade sålt huset. Men vi kom i alla fall dit nattetid. Vi knackade på och den första tiden, faktiskt i flera veckor när jag drömde, så frågade vi om vi fick hyra åtminstone ett av rummen i huset. Men sen ville drömmarna dra vidare. Vi kom olovandes i smyg. Och vi hade tydligen kvar en nyckel. Och vi bodde där oroliga att upptäckas, men vi kunde inte låta bli. Och naturligtvis så blev vi avslöjade gång på gång. Och det var ganska obehagligt att vakna efter sådana drömmar. Men, och drömmarna höll i sig så här, verkligen som en följetong i flera år. Och de kommer fortfarande att hälsa på. Fast då har det förändrats också i drömmen att Munkforshuset har blivit ett pensionat eller det har blivit någonting annat. Men det är mitt Munkfors som återkommer. Det är ungefär som att ha en minnesmedaljong om halsen, en talisman som man bara inte kan och vill ta av sig. Kanske är det en hälsningar från det underjordiska och det översinnliga, en oavslutad saga. Från den som känt hur en jordkällares skönt ensliga svalka känns, liksom brännässlans ilska mot huden. I dikten Gralstänk säger Fröding: var gral är vet ingen, men djupast i tingen bor gnistorna hemligen kvar av ljus som i livsdrycken var. Skalden, barden,
så insiktsfull om hur en poets blick söker väg och upptäckt. Men det finns en dikt som jag ofta tänker på, som är en sorts upplyftande, uppiggande liten ramsa som kan göra mig glad. Eller, ja. Och med den så vill jag å det varmaste tacka för detta pris. Och det är ju en dikt som redan har omnämnts här, kan man säga. Dikten heter Ett grönt blad på marken. Grönt, gott, friskt, skönt, vått, rik luft, mark, djupt, stark, rik saft, stor kraft, friskt, skönt, grönt. Tack så hemskt mycket för dessa fina ord, Eva. Och då ska vi gå över på Malte Persson som lyrikpristagare för 2021. Och då ber jag att Gunilla Otto från lyrikprisgruppen kommer fram och gör en betraktelse. Först så vill jag säga att vi är väldigt glada åt att du har fått det här priset, Malte Persson, och att du har kommit hit ifrån Berlin för att vara med och närvara vid den här utdelningen. Men jag skulle vilja börja med Gustaf Fröding. Gustaf Fröding, han tillbringade ju ganska långa tider i Tyskland. Och han var väl insatt i den tidens litteratur. Till exempel en av den tidens stora, Heinrich Heine, som kallades för en ironisk romantiker. Han blev också översatt av Fröding. Fröding skrev så här: Heine kan jag från perm till perm. Därför var det väldigt glädjande när du, Malte Persson, tog dig an Heinrich Heine och kom ut med en egen översättning för några år sedan. Och den fick namnet Andra tider, andra fåglar. En annan tysk författare har du också översatt, nämligen Rainer Maria Rilke. Lite senare än Heine levde han. Han dog 1926. För några år sedan kom din översättning som heter Valda dikter. Och den möttes av stor uppmärksamhet och väckte en stor respekt. Du har själv sagt eller skrivit: jag vill göra översättningar som i sig själva utgör svaret på varför jag gör dem. Men idag så är du här för att vi vill uppmärksamma din egen produktion. Och cirka 10 titlar har det blivit sedan debuten 2002 med Livet på den andra planeten. Det har kommit ut poesi, en roman, barnbok, en stor mängd verk alltså. 2018 kom så till dikten, som man kan säga är ett diktverk som är tillägnat poesin. Det ger en ganska pessimistisk syn av poesin, kan man säga. Varför ska man ägna sig åt att skriva och läsa poesi när det är så väldigt få som bryr sig om den? Men man kan ändå säga att till dikten är ett, om än motvilligt, försvarstal för poesin. Förra året kom så Undergången. Och det är, kan man säga, ett konstverk. Ett fantastiskt konstverk med ett otroligt egensinnigt språkligt hantverk. Vad gäller versmått, rytmer, klanger.
Vilken annan poet rör sig så lekande lätt mellan blankvers, sonetter, terciner till exempel. Boken avslutas med en cirka 70 sidor lång dikt som börjar år 2020 och sen vrids tillbaka snabbt och slutar med alltings början i världen, och den heter Världen allt mer hastigt bakåtspolad. Och det är som en fascinerande historiebok, eller vetenskaplig bok kan man säga, som slutar ungefär med Big Bang. Världen allt mer hastigt tillbakaspolad. På omslaget till den senaste diktsamlingen så står det så här: förr eller senare kommer mänskligheten att vara försvunnen. Då är det för sent att läsa dessa dikter. Och därför vill jag säga som en recensent skrev: läs Malte Persson idag, för imorgon kan det vara för sent. Jag skulle kunna fundera på vad Fröding skulle kunna tänkas vilja säga till Malte Persson om han hade haft chansen. Och jag tror till exempel så här. Han skulle kanske säga så här: jag gläder mig åt att du, liksom jag, arbetar och sliter med vårt vackra svenska språk för att uttrycka tankar, funderingar och reflektioner, och för också för en slags lekfullhet. Och jag skulle kunna tänka mig att han också skulle kunna säga: Malte Persson, jag kommer att fortsätta följa dig med intresse och nyfikenhet. Jag vill läsa ur en dikt från din näst sista diktsamling, Till dikten. Dikten heter Fanns poesin. En gång fanns poesin, och den finns kvar i skrevor här och där, som regnvatten i kaffekoppar glömda på verandan. Den dyker upp ibland när vindar röjs och åkrar plöjs och får förklaras av experter. Den anrikas i näringskedjan och gör folk och havsörnar anemiska och drömska utan att de anar varför. Poesin fanns innan någon uppfunnit poeterna. Nej, vad vet jag om det. Men poesin fanns kvar i alla fall när det var borta. Som en utfällning på vattenglaset bredvid sängen, där den döde plötsligt vant sig vid att inte andas. Poesin var först i gasform. Sedan lärde man sig recitera den helt flytande. Till sist blev den kristaller, mineral i böcker. Böcker är så tunga, det är tur att de har vingar. Jag kan se dem varje dag här från verandan. Hela upplagor som störtar sig i havet. På havets botten läses ännu dikter. Löses bläcket och blir sagor när det andas in av fiskar. Visste du att människokroppen till 70% består av poesi? Nej, det gör den inte. Människoanden kanske, om man vill, och om den finns. Poesin är inte det som fanns och inte det som finns, utan det som måste skapas för att finnas. Skapas, nåja, göras, höftas till, täljas, putsas, knådas, skrivas eller mumlas. Kanske skrikas från en bergstopp så att ekot rimmar dovt. Vridas ur en alruna och hamras fram på revbenens tangenter.
penslas på en altartavla och en förortsvägg. Och i ett litet häfte ingen ser i solens inre. I språkets spektrums osynliga del. Tack så mycket. Tack Gunilla. Ja. Malte Persson. Oj, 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 oj. Tack. Du blev uppläst där. Tack för dessa fina ord och tack för denna fina uppläsning också av dikten. Jag tror att den var finare än jag själv skulle ha läst den. Ja, jag hade egentligen tänkt prata spontant här, inspirerad av miljön och... för säkerhets skull tog jag även på mig de mest frödingska kläderna. Jag hade en skrynklig linnekostym. Men sen så kom jag på bättre tankar och gjorde ändå några anteckningar. Jag försökte först anteckna på en servett, för att det har jag hört att poeter gör. Men bläcket flöt ut väldigt mycket. Så att. Sen gjorde jag på mobiltelefonen. Det är lite ovärdigt, men det får bli så. Ja, jag är mycket glad över att få detta pris och över att ni insisterade på att jag kom hit hela denna långa väg från Tyskland till denna vackra plats. Trots att transportmedlen är effektivare idag än på Frödings tid. Ja, jag är ju alltså... Jag är en av de idag inte så många poeter som sysslar med det här med rim och versmått och sånt. Och därför har jag förstås tänkt en del på detta uråldriga, men vill jag mena alltid aktuella hantverk. Och man kan ju tro att rim är något så här antingen eller binärt. Att antingen rimmar något eller så rimmar det inte. Men fullt så enkelt är det ju inte. För i så fall skulle alla rim vara lika bra. Att så länge någonting rimmar så skulle det fungera. Så att den svåra konsten är att antingen göra rimmen så omärkliga att man inte tänker på att de är rim. Så att dikten låter som naturligt tal. Eller att tvärtom göra dem så oväntade och speciella så att de blir liksom till något märkvärdigt i egen rätt. Och också att man ska kunna välja när det är rätt att göra det ena och när det är rätt att göra det andra. Så att säga. Och Fröding är ju mycket bra på rimma. En av de bästa. Det kanske är hädiskt och förmätet, men jag tror att jag efter att ha övat i något decennium faktiskt är ungefär lika bra som Fröding på att rimma. Dock, rimmandet är ändå bara den enkla biten av versmakandet. Resten av verskonsten är svårare. Man kan tro att ett versmått är en slags... instruktionsschema som man kan följa så här. Det ska uppfylla vissa regler. Och att en jamb är en jamb och en troké är en troké, en anapest en anapest. Men så är det ju inte heller. Det verkligt spännande med vershantverket är allt det som kommer efter att man lär sig det rent formella. Nämligen all den variation som kan rymmas inom ett versmått och som det är svårare att beskriva med metriska och litteraturvetenskapliga termer. Och här är ju Fröding också en fantastisk förebild. Nu har jag också tänkt citera Strövtåg i hembygden här som ju är en klassiker just. Två första raderna där lyder:
Det är skimmer i molnen och glitter i sjön. Det är ljus över stränder och näs. Och sen kommer två strofer senare. Kommer. Det är tomt, det är bränt, det är härjat och kalt. Där den låg ligger berghällen bar. Vilket är exakt samma versmått och samma versfötter, men helt annan. Alltså det är en liten rytmisk skiftning, det är lite andra pauser och du får en helt annan klang och en helt annan stämning som förstås går hand i hand med hur dikten skiftar från det idylliska till det tragiska. Vilket ju Fröding ofta gör, och det är ju en av de sakerna som gör att jag tycker väldigt mycket om Fröding, är just de här, hur det kan växla mellan upprymdhet och nedstämdhet och mellan lycka och förnedring och ofta i de här jag sa till Värmlands Tidning att mina favoritdikter av Fröding var Vackert väder och Balen, och det är ju typiskt sådana som växlar mellan upprymd levnadsstämning och hopp om Elsa Örn eller Alice, och sen som sen hopp som krossas och som kastas ner, och det är fantastiskt hur detta också då speglas i språk och rytm. Dessa stämningsskiftningar. Och i sådana liksom små språkliga rytmiska detaljer märks verkligen Frödings musikaliska mästerskap. Som jag såklart försöker lära mig av, men alltså, om jag lyckats med rimmandet så tror jag ändå att jag behöver ett par till decennier av träning för att i bästa fall kunna uppnå samma nivå av musikalitet. Hoppas jag i alla fall. Men redan nu har jag alltså fått Frödingpriset. Just för att Fröding är en sådan mästare i verskonsten och jag är åtminstone en gesäll eller något i verskonsten, så är jag extra glad över detta. Men ja, Fröding är en fantastisk förebild, men kan också känna lite grann som en varning, kanske skrämmande. Jag tänker på mina dikter ges ut av Bonniers förlag, och de brukar varje så här års brukar de ha en sommarfest på sin villa på Djurgården, Manila. Med massa författare som minglar och pokulerar, för att använda ett mer frödingskt ord. Men då hänger det där i den villan också Richard Bergs jättestora porträtt av den sjuke Fröding på hospitalet, som sitter i sängen med långt skägg och en blick som en gammaltestamentlig profet och skådar ner på dessa ytligt festande litteratörer. Vilket är bra. Att man påminns att så kan det också vara. Och jag tycker också mycket om den mörka Fröding. Den mörka Fröding som skriver till exempel Drömmar i Hades, en fantastisk dödsvision. Och jag tänkte apropå den skulle jag läsa en dikt. Innan jag skrev min senaste bok Undergången och ytterligare några böcker bakåt, så skrev jag en bok som heter Underjorden.
som en samling sonetter som utspelar sig i Stockholms tunnelbana, fast den är underjord för också drag av någon slags Hades, någon slags mellanvärld där själarna vandrar. Och den innehåller också säga, återklanger från massa olika andra poeter. Och så ska jag läsa, en Fröding-inspirerad sonett därifrån. Och den som är väl inläst på Fröding, vilket ni alla är, utgår ifrån, kan notera att jag citerar just Drömmar i Hades i denna. En drömmare som världen alltid väcker, far här som död bland döda. Han är trägen. Han irrar likt en vålnad i en sägen om gral och hospital. Hans saga räcker för att i tanken göra världen vacker, ett litet slag tills han förskräckt förlägen förnekas vidare respit på vägen från sällhet till panikångestattacker. Då luften liknar en förtunnad jord, en mull som vidgats tills den går att andas, och alla varelser som går ombord på detta spökskepp för att här beblandas med allt som mina döda verser vävs av, bär på det rädslans stoff som drömmar kvävs av. Så, ja, det finns den... Ja, det är mycket mörka polen hos Fröding, och så finns det en mycket lekfullt, lättsamma polen. Det nämndes Frödings Tysklandsvistelser på nervkliniken i, var det i, vilken ort var det? Rügen? Eller? Ja. Där han ju skrev en hel del poesi, och men även han skrev bland annat också just mycket lättsamma Heine-pastischer eller Heine-parodier på tyska för att roa sina medpatienter. Och, så kan också poesi få vara. Den kan få vara allt från det mycket mörka och allvarliga till det tillfälliga och roande också. Gärna allt. Ja, och ofta som det är hos Fröding då, båda sakerna på samma gång. Och ja, för att inte sluta för dystert så tänkte jag skulle läsa en helt orelaterad dikt som är rent underhållningspoesi, en opublicerad dikt. Men som jag tänker har något frödingskt, åtminstone i sin språk glädje. Den heter Vågen och högen, med undertiteln Samlarens sång. Jag stod på havet och jag såg bland havets alla vågor en särskilt älsklig liten våg, och jag blev eld och lågor. Så jag tog fram min älsklingssåg och sågade ut vågen och bar den i ett medhav tråg och kastade bort sågen. Och med min nya älsklingsvåg så gick jag för att väga en hög som var så märkligt låg och som jag ville äga. Så snart mitt öga högen såg så upptändes min låga. Att lämna kvar den där den låg var bortom min förmåga.
Den hade lämnats vind för våg bland allt det andra låga. Att lämna kvar den där den låg var omöjligt att våga. Till högen stod nu all min håg och jag var oförmögen. Att lämna kvar den där den låg, min låga brann för högen. Jag hällde därför ut min våg där högen var belägen. Och bär nu i mitt samlartråg min älsklingshög längs vägen. Tack. Tack Malte och tack Eva. Tack, tack själv. Tack. Ni har gett oss en stor upplevelse. Och vi är väldigt nöjda över vårt val. Det känns väldigt fint och bra på alla sätt. Och det här var vad vi hade i den här programdelen och i det här programmet för dagen. Vi tycker att det här var en spännande passage i Frödingsällskapets liv. Vi har aldrig gjort så här förut av förklarliga skäl. Men vi kommer nog att göra det igen. Så till er tittare som ser det här programmet nu så kan vi nog säga att det kommer nog att bli en kanal för Frödingsällskapet om jag får gissa. Där vi når publiker. Vi är ju då geografiskt helt obundna och vi kan nå hur många som helst via den här kanalen. Och vi tycker att Gustav Fröding är värd detta. Men vad Gustav Fröding är värd, det är en sak. Ni är värda era lyrikpris. Och vi tackar er än en gång. Och därmed så är det slut för idag. Tack ska ni ha. Mm.